avspeglade nästan från Råsunda ikväll. AIK-brassen Flavio står för showen när AIK visade varför de jagar guld och Djurgården är i djup kris. För att vi har helt enkelt bättre fotbollslag, bättre fotbollsspelare och en tydlig spelidé, vilket vi följer till 100%. Och här en annan bild som talar ett väldigt tydligt språk när Georgic i stor form tar ett av många AIK-avslut och när sen Djurgården visar upp lite av sin anfallskonst den här aftonen. Det var ett skärrat 08-lag i blårandiga tröjor och det var spel mot ett mål. Martin Mutumba är en av många som ville framåt och Pademba strävt tappat i Djurgårdsmålet. Men efter en kvart kom sen 1-0 för AIK när Bojan Georgic intelligent pressade ett inlägg mot bortre stolpen. Ivan Obolo kunde ha petat in den, istället Flavio sist på bollen. Det här var AIK-brassens andra mål i den svartgula tröjan. Djurgården försökte komma närmare, men han inte riktigt med. Och Djurgården försökte prata om det, men klassskillnaden den var alldeles för stor. Andra halvlek, samma visa. Holländaren Højfeldt överraskade med ett brasseskott och Pademba höll faktiskt Djurgården borta från en stor förlust. Spiken i kistan med halvtimmen kvar och ett vasst guldvapen som sagt. Obolo på touch och Flavio som en speedkula i djupet. 2-0 till AIK som nu har vittring på guld. Att vi är starka, att vi inte vek ner oss nu, förlorat mot Helsingborg, fast det många snackar om Djurgården, fast de ligger derby, men de brukar säga motivationsslå klass, men nu hade vi både motivation och klassen.